Klockan är 9:30. Vid konferensrummet Ekman är det dags med demo. Längst fram sitter en utvecklare och stirrar in i skärmen på sin laptop. På storbildsskärmen bakom honom ser vi hur han frenetiskt klickar sig runt i bankens nya applikation för investeringsrådgivare, samtidigt som han mumlar någonting om en performancegraf som numera reindexeras vid varje årsskifte. Jag fattar ingenting. Och det gör nog ingen annan heller som är i rummet. Jag räknar till 10 utvecklare, 3 stycken testare, 2 projektledare och 1 testledare. Och då har jag ändå inte räknat de viktigaste personerna. De som ska använda applikationen. De som vi redovisar för. Verksamheten. Verksamheten representeras idag, precis som de andra flesta tidigare demotillfällen, utav 2 stycken personer som är med på telefon från Danmark. Och 1 person som sitter i hörnet och pillar på sin mobiltelefon. Jag klandrar honom inte. För om jag var honom så skulle jag också hellre spela sudoku än att titta på oss. Så tråkigt är det. Men jag är ju konsult, så jag nyper mig istället hårt i armen för att inte somna. Efter en halvtimme är farsen över och min arm full av blåmärken. När projektledaren säger försöker säga några uppmuntrande ord innan vi litet begravningståg drar iväg mot retrospektiv. Där hamnar många lappar under arg- och ledsenkolumnen. Vi är arga för att inte verksamheten är mer engagerad i det vi gör. Och för att våra demos är så tråkiga. Det är då som Per kliver fram och säger: vi måste sluta klaga på de andra. Vi måste ju jobba med vår presentationsteknik. Det måste finnas ett bättre sätt att presentera det vi har gjort på. Tillsammans enas vi om att förbättringsstoryn till nästa tillfälle ska bli en demo som vi kan känna oss stolta över. På vägen hem går jag igenom vad vi vill åstadkomma med vår nya demo. Vi vill förklara det problem eller behov som storyn löser. Jag vill berätta en historia med en inledning som fångar publikens intresse. En handling som berättar det vi vill ha sagt. Och ett avslut som knyter ihop säcken. Vi vill göra det lättare att hänga med i presentationen trots att man kanske är med via något saggigt konferenssystem. Men framförallt så vill vi underhålla. När jag kommer hem så känns det som att vi kanske har tagit oss vatten över huvudet. Hur skulle vi kunna göra för att uppfylla alla de här önskningarna? Jag kliade mig i huvudet. Jag gick fram och tillbaka. Jag funderade. Och jag funderade. Och så blev jag så trött att jag var tvungen att sätta mig och titta på TV. På TV var det ett TV-shopsprogram. Där någon kock demonstrerade en ny typ av köksmaskin. För en lite småkorkad programledare. Programledaren, han försökte med sin slöa gamla kökskniv skära lite grönsaker och visade hur svårt det var och hur dåligt resultatet blev. Medan kocken, han visade den nya apparaten hur lätt det var att hacka grönsakerna och hur snyggt resultatet blev när han uppsallade den på tallriken. Programledaren sköt då in lite frågor som: ja men, är det inte svårt att göra rent en dag? Nej då, det är ju bara att skölja den under kallt vatten. Eller, jag så vad om att den inte kan göra is till min drink? Jo då, sa kocken, och så visade han att det kunde den göra också. Och det var då som det slog mig. Jag hade ju lösningen mitt framför ögonen. Vi skulle göra våran demo som ett TV-shopsprogram. Klockan är 9:30. Vid konferensrummet Ekman är det dags för demo. Längst fram står jag i nystryken vit skjorta och backslick. Adam Kjellander, investeringsrådgivaren, är utan tre. Bredvid mig har jag Per Jansson, den självsäkra programmeraren. Rollspelet kan börja. Per! Jag har en kund här ute. Och han säger att han vill se hur hans tillgångar är fördelade jämfört med hur banken rekommenderar att de ska vara fördelade. Han är lite orolig nu att han ligger lite för tungt i grekiska statspapper. Hur ska jag göra? Ta det lugnt, Adam. Det är inget problem. Du vet ju att du på översiktssidan kan se ett cirkeldiagram som visar hur banken rekommenderar att man ska fördela sina tillgångar. Nu har vi i teamet jobbat med att ta fram ett till cirkeldiagram som ligger bredvid det. Som visar hur kundens tillgångar faktiskt är fördelade på olika typer av investeringsslag. Kan det vara något? Ja, det låter ju toppen. Men jag fattar ändå inte riktigt. Kan du inte visa?
Ja visst, säger Per. Och så visar han på storbildsskärmen hur den nya cirkeldiagrammen ser ut. Och så där fortsätter det. Jag frågar, Per svarar. Och ibland så visar han på skärmen. Vid frågestunden efteråt så är det inte så där pinsamt tyst som det brukar vara. Utan alla vill vara med och fråga och tycka om de nya funktionerna. I lite triumftåg drar vi iväg till rättsklubb den här gången. Och firar att våran drama-driven demo har blivit en succé. Ja. Ni har just nu lyssnat på berättelsen om hur vi i vårt team använder oss av rollspel för att förbättra vår demo. Vi har provat på flera olika varianter på det här. Bland annat så har vi kört tidsmaskinen, där vi visade hur applikationen såg ut för 2 veckor sedan och sen färdades i tiden. 2 veckor fram och visade hur applikationen fungerade nu. Vi har haft en sportdemo där en journalist kom och intervjuade teamets tränare om hur det hade gått under de senaste 2 veckorna. Och vid jul så kom ju naturligtvis jultomten på besök med en lång önskelista över alla funktioner han ville se i systemet. Och varför fungerar då rollspel på det så bra? Jo, för det första så blev vi ju tvungna att tänka till lite grann innan i vilken ordning vi skulle presentera storiesarna och hur. Dialogen mellan de två som visade gav en naturlig variation mellan presentation utav själva storyn och demonstrationen utav lösningen. Och den röda tråden i det här historieberättandet gjorde det lättare för de som tittade eller lyssnade och hänga med. Men framförallt så var det roligt. Både för de som tittade och för oss som gjorde demon. Nu ser jag att några av er ser lite sugna ut och tänker, skulle inte vi kunna prova på det här? Ett dramadriven demo. Och till er har jag några tips. Hur ni kan göra för att krydda er demo med rollspel. Börja med att lägga till ett klarkriterium på era storykort. Som handlar om hur ska ni presentera er story. Skriv ett enkelt manus för att få till det här med inledning, handling och avslut. Personen utan tangentbord. Låt han driva demon genom att ställa frågor och förklara sitt problem. Och därefter så kan personen utan tangentbord berätta och visa. Jobba gärna med spänningsskapande moment. Som till exempel att ställa lite kluriga frågor som ställer utvecklaren på pottan. Eller omotiverat känsloutbrott och yviga gester. Det älskar publiken. Och apropå omotiverade känsloutbrott och yviga gester så vill jag avsluta med en historia om Chirag. Chirag, i vår team så hade vi en tystlåten testare som hette Chirag. Han bodde i Sverige under några månader innan han skulle flytta tillbaka till Indien där han skulle fortsätta jobba med applikationen. Folk tyckte att det var svårt att höra vad Chirag sa, men han pratade så tyst. Så när det var dags för honom och mig att dema så sa jag till honom dagen innan när vi gick igenom vårt manus att Chirag, det är viktigt att du pratar högt och tydligt. När vi presenterar nu imorgon så att alla hör vad du säger. Och när du frågar mig om den här länken till testapplikationen, då är det ju kul om du är lite arg och hittar med armarna sådär. Chirag nickade för att visa att han hade förstått. Dagen efter så samlades vi i demorummet och Chirag inledde lite försiktigt med att kolla att de som var med på telefon kunde höra honom ordentligt. Och sen började det. Adam, I need a link to the test environment. Oh, Chirag, wait just 1 minute. It's somewhere here on the project wiki. Where's the link? I need it now! Och ni kan ju förstå att publiken var på tå efter det. Och det blev en av våra bästa demos någonsin. Så tänk på det. Att kan Chirag, så kan ni också.